Anthrax först ut av de stora fyra i detta metallmaraton från ett varmt Ullevi i Göteborg. Kanske det roligaste du kan göra denna septembersöndag, förlåt mig, semestersöndag menar jag säga, istället för kanske kobingot i Sikås idag som urartade när kon sprang iväg. Jenny Wahlroth som har jobbat med Anthrax på skivbolaget Nuclear Blast. Hur bedömer du deras dagsform? Det var länge sedan ni träffades. Sen 2002 eller 2003. Men då var det en helt annan sättning. Men jag tycker det var väldigt bra idag. Jag tyckte de var i bra form. Jag tycker framförallt att Joey Belladonnas röst var bättre än vad jag hade väntat mig. Ja. Ja, och på det stora hela bra form. Just det. Anthrax lite speciellt. Det är kanske det enda bandet här ikväll som inte har några originalmedlemmar kvar. Joey Belladonna, som Jenny nämnde, sångaren, han är tillbaka, men han har varit borta också under perioder. Och den enda riktigt gamle medlemmen, Scott Ian, han är hemma och är pappaledig. Han blev pappa i början på juni, 3 veckor tidigare beräknat. Han är tillsammans med Meatloafs dotter Pearl faktiskt och fick en liten grabb då. Och det är ordning på pappaledigheten i Fresh Metallen. Dave Lombardo i Slayer som kommer lite senare, han har också liksom riktigt markerat att jag tänker inte åka ut på turné utan jag ska vara hemma med barnen. Medlemskrångel, det kan man säga, är en sak som kännetecknar Anthrax. Du, Jenny, när du träffar dem, hur tycker du de har utvecklats under åren? Alltså, de har ju inte släppt någonting sedan dess. Jag jobbade med den skivan som kom då 2003. Och sen har det ju inte, de gjorde ju en nyinspelning på gamla låtar där Joey Belladonna sjöng egentligen. Och så gjorde de ju en nyinspelning med John Bush för att visa att this is the shit och nu är det John Bush. Men sen kom ju Joey Belladonna tillbaka. Och sen har de ju inte släppt någonting egentligen förutom lite live-grejer och sådär. Så att jag kan inte riktigt uttala mig. Jag har bara hört den där en nya låten. Just det. Om vi pratar om sen jag hade att göra med dem jobbmässigt. Precis. Ja. Men den där nya låten tyckte jag var faktiskt över förväntan. Den var bra. Ja. I september så kommer nya albumet Worship Music. Det första albumet från Anthrax på sedan 2003. Och vi fick alltså ett litet smakprov på det. Vad är det så speciellt med när du var med på tillbaka när det begav sig liksom överhuvudtaget med fresh metal? Varför fastnade du för den, Jenny? Metallica var faktiskt det som fick in mig från början. Fast jag var väldigt bakåtsträvande, ska jag känna. Jag var hårdrockare, alltså klassisk hårdrockare. Jag gillade Rainbow, Black Sabbath, Judas Priest, allt det där. Så allt som var nytt, det var ju dåligt. Precis som det är idag. Man är väldigt konservativ om man är hårdrockare. Men Metallica, Ride the Lightning fick mig på fall där och inse att allt nytt kanske inte var dåligt. Och sen var det med Anthrax, jag såg videon Madhouse. Och då blev jag helt hooked faktiskt. Ja. Du kan inte riktigt, vi har ju varit nere här i vårt lilla grammofonarkiv här under Ullevi. Du kan inte riktigt bestämma det här huruvida Among the Living eller Spreading the Disease är favoriten eller Nej, den bästa jag kan introduktionen faktiskt inte det. Det till har Anthrax. Ju diskuterats i timtal ibland på efterfester, förfester och bara allmänt. Nej, alltså, jag tycker det är jättesvårt. Under pistolhot kanske. Nej, men Spreading the Disease har ju några låtar som jag tycker är några av mina favoritlåtar. Just Madhouse och Medusa. Fantastiska låtar. Men ljudet på Spreading the Disease, om man ska vara lite sådär, är ju kanske lite diskantigt och skränigt. Ja. Among the Living är ju, det är ju en fantastisk skiva. Och det är med. Men ja, den är också jättebra. Jättemycket bra låtar och som sagt mer hel. Nej, det går inte. Nej. Du har ett litet, vi måste kolla här, bortsett från ditt fina patronbälte så finns det också. Jag har ju tagit på mig fin skärpet idag, mitt Anthrax-bälte. Ja. Är det möjligtvis en gåva från Nej, bandet faktiskt själv? Inte. Däremot, jag hade på mig det när jag jobbade med dem, när jag träffade dem. Och då såg de det och bara, oh, we don't even have those. Mm. Så att det har jag köpt själv faktiskt. Ja. Tack så jättemycket, ha en fortsatt trevlig kväll. Det ska jag ha, nu ska jag äta. Wahlroth. Tack. Ja, Linnea är tillbaka. Hej. Du har varit ner och träffat, vem då? Jag har träffat Tom Araya i Slayer. Mm. Och så har jag träffat Joey och Charlie i Anthrax som var helt svettiga och blöta efter konserten. Ja, var de nöjda? De var definitivt nöjda. De sa att
den här konserten var bättre än Tysklands konserten. Men det känns ju kanske som att de säger så för att vara snälla. Ja, men det känns lite som de slutade tidigare än beräknat. Ja, jag har ju varit nere i kulvetterna här nere. Och, ja. Så att jag vet inte riktigt vad som har hänt. Nej, det var möjligtvis att setlistan var lite kortare än tänkt. Ja, okej. Okay. Som ni hör så händer det saker på scenen bakom oss. Det är inte riktigt samma sak som Anthrax, det som vi har på gång här just nu. De skiljer sig åt lite, de här fyra banden, eller hur? Det är väldigt stor skillnad får man ändå säga, för att vara under samma paraplygenre som thrash metal ändå är. Megadeth är ju teknisk thrash. Dave Mustaine är ju en av världens bästa gitarrister. Ja. Jag har lite svårt för hans sång. Jag vet inte vad du tycker. Ja, det har ju varit ett bekymmer där med både Megadeths och Metallica sång. Vi kanske ska återkomma till det. Å andra sidan, så lika känd som för sitt gitarrspel är han ju för att han har haft en hel del krångel med diverse. Han är kanske den enda här, säkert i stor konkurrens med bland annat Kerry King i Slayer, som har en helt egen sida på Wikipedia om sina bråk eller dåliga relationer med andra artister helt enkelt. Ja, han har varit väldigt konfrontationslysten genom åren. Mm. Ända sedan han startade Megadeth efter att han fick kicken från Metallica 83. Ja. Så har det varit väldigt många medlemmar genom åren, får man ändå säga. Ja, nu ska vi bjuda in en person som har varit ute och rest med Megadeth under åren. Andy LaRock, du har åkt hela vägen från Varberg. Tackar. Ja. Du har spelat tillsammans, eller inte tillsammans, men en gång i tiden, för att börja i den änden, så fick du erbjudandet om att bli medlem i Megadeth. Ja, inte så långt kanske, men jag fick erbjudandet om att göra en audition med Megadeth i alla fall. Mm. Och detta var i slutet på en rätt så lång USA-turné med King Diamond, slutet på 80-talet. Mm. Där vi innan dess då hade gjort långa turnéer, väldigt intensiva inspelningar utav alla slag i många år. Och när jag fick den här frågan från deras manager så tänkte jag, åh nej. Mm. För att vi hade precis bestämt oss för att vända tillbaka till Skandinavien och efter några år i Los Angeles flytta tillbaka och fortsätta kämpa där. Och, så att jag kände att jag behövde ett break, så därför tackar jag nej i stort sett en gång. Men man kan säga att du på den tiden, så Andy, du var ju liksom lite med i thrash metallens barndom, då den här musiken som både var hårdare och snabbare kom. Vad har du för minnen av det? Ja, jag var väl inte helt såld direkt när thrashen kom ut, men alltså Anthrax och Metallica gick ju varma när vi bodde nere i Köpenhamn, helt klart. Alltså, sen senare på turné och sådär också. Vi var ute och hälsade på Metallica när de spelade in sina plattor i Köpenhamn då, i omgångar, och var ute och partade med dem och sådär. Liksom. Så att sakta så kom det fram, och sen då några år senare när jag bara jobbade med precis sån musik som producent, så dyrkade jag det. Liksom. Ja. Du hade med dig lite minnen här, vi kanske ska visa i kameran. För berätta, för det är inte bara Megadeth du har stött på under åren. För berätta om det här kortet. Det är after show på ett ställe i San Francisco som numera är kult, som heter The Stone. Där liksom blir alla metalband på den tiden. Och Metallica var uppe och jammade med oss någon låt här på något extra nummer. Och så var det naturligtvis party efteråt i dressing room. Mm. Där ser man då mig i mitten, ung. Och längst till vänster ser du Cliff och våran basist. Cliff Burton, alltså, och så, i Metallica. Och så är det några killar från bandet som heter Last Rockets, också Bay Area-baserade killar. Mm. Bay Area, där mycket av det här hände, alltså den amerikanska... Det var ju där det hände, helt klart. Ja. Anthrax är ett undantag som östkustrepresentant. Och vi har ett annat kort här också, på en person som snart kommer att komma upp på scenen, men som ser lite yngre ut på den här bilden, men i stort sett likadant. Alltså Megadeth var ju förband till oss under en månads tid, ungefär på vår första USA-turné, detta var 86. Så då fick vi chans att lära känna killarna och ha mycket roligt tillsammans faktiskt. Och här är då Seattle off the show, bara en cool off the show-bild. Ja. Håller du fortfarande kontakt med dem? Kommer du liksom att bjuda hem dem på grillfest här när vi efter kvällens föreställning? Ja, precis. Jag var här nere och snackade med killarna i dressingrummet innan jag kom hit upp. Och de håller på och värmer upp här precis.
Och du har mycket kontakt med trummisen. Ja, trummisen har jag mycket kontakt med. Jag har känt han i 12-13 år. Och det är för att hans brorsa Glenn Rover har ju spelat med oss i Diamond. Och sen senare i Megadeth också. Så vi håller fortfarande i kontakt. Jag snackar en del med Dave Ellison också. Ja. Ja, härligt. Då ska inte vi prata längre. Ni hör att trummorna börjar gå igång. Det här är ett band som är fött ur ilska in i en sorts mycket teknisk perfektion. Och ja, väldigt raffinerat, mina damer och herrar. Tack för Megadeth! We'll be right back.
We'll be right back.
Good afternoon! Hi. What a beautiful audience. See if you recognize this one. Next song we're gonna play is a song that Sean helped me write. It's about taking somebody's head and crushing it. Yeah, it's about the head crusher. You heard this one? Yeah, it's about the head crusher. Listen to you. Death Power Head Crusher. It's really easy to sing, right? All you gotta do is this. Death Power Head Crusher. Yeah.
Thank you. Just give me 1 second. I got something I gotta fix. Just give me 1 second. Thank you so much. You know it's a great audience when your gear takes a shit and people are still clapping. Here we go.
mistakes. Thank you once again for joining us today at the Big Four. So glad you're here. Hope you had a great fucking time. We'll see you next time. You know how this goes. You've been great. We've been Megadeth. Good night.
Hör du mig nu? Nu kan du prata med mig i lurarna. Kanske. 1, 2, 3. Jag hör mig själv jävligt bra. Va? Nu försvann du. Ja, ja, jag hör dig. Ja, jag hör dig bra. Ja. Va? Jag är inte van vid det här skiten. Ja, du är läge där. Helt klart. Ja, nu är det bättre. Ja, det är ännu bättre. Nej. Hennes mic eller hennes potbox? Ja, vänta då. Ja, då lyssnar jag på den. Ja, ja, jag hör dig. Fast, om du kan du lägga upp programledar 2-micken? Ja, okej. Okay. Ja, nej, för jag hör ju dig bra. Eller kanske, jag vet inte, det kan inte vara... Det lär ju inte vara något fel med hans potbox i och för sig. Men kan ju vara. Men han borde ju... Då borde det påverka allt. Han säger att det är bara bussen han inte hör... Aha. Okej. Ja, 1, 2, 3. Ja, de låter på... Ja, du kan prata med mig i EP2. Ja, det hörs perfekt. Det är perfekt. Och jag hör båda mickarna lika högt också. Det måste det kanske vara att det är starkt mot omkring en tryck. Det är det väl, va? Det är starkt som fan. Särskilt när man börjar spela ju. Men vi försöker igen, se vad som händer. Ja. Han säger inte till. Detta fick jag höra på omvägen. Ja. Men ja, vi får se vad som händer. Tack.
Four is good. Det säger Kaos AD. Ja, precis. Gör det så får du lite fresh cred. Sätta ner det lite bara. Så, ja, så, så, så. Ja, tack, det där blir perfekt. Jaha, alltså man hör er i bussen fast väldigt lågt. Alltså man hör bara att ni säger någonting. Man hör inte vad ni säger. Och när ska vi in? Du får berätta lite om intervjun så där liksom. Det var direkt efter så här, då träffade de. Och sen så går vi över till snacka Slayer. Ja, du får ju säga, nu ska vi kolla.